Nej men Ulf, vad är det här? Vi hade ju bestämt att du inte skulle ta med tomtedräkten. Nej, men nu är... Nej, så bryr inte om det. Men vad är... De har ju sagt att de vill göra det här på sitt sätt. Och jag vet inte vad det innebär, men de kanske inte ens en gång vill ha en tomte. Nej, så du menar så att mitt barnbarn inte ens ska få träffa tomten på självaste julafton? Nej, det menar jag förstås inte. Men vi har bestämt att du inte ska ta med någon tomtedräkt. Kommer vi ens att få julskinka, eller är det också för heterosexuellt? Men nu är det deras julafton. Och om vi så ska äta kebab hela natten så är det vi som håller truten. Det är en utmaning för dig i så fall. Vad fan, jag hade ju... Ingen tomte. Det är för fan därför man firar jul.